Vi är tillbaka. Yes. Mera breezers. Och nu ska vi in på den svenska sommarens stora favorit, va? Tänker du på jordgubb och vispgrädde? Ja, en jordgubbe direkt från... Direkt från jorden, otvättad och bara... nej, men vi kör en jordgubbsbreezer. Det här är ju någonting som jag är nyfiken på, för jag har inte provat jordgubbe. Och det är för att jag anser att dels är jag lite tråkigt osvensk och tycker att jordgubbe är lite överskattat. Mm. Och det har med att göra att jag tycker att det är för mycket tjat om jordgubbar. Och att jordgubbar gör sig sällan bra i dryck. Så är det. I saft gör det så bra. Jordgubbssaft är gott. Ja. Men jordgubbsläsk? Nej. Jag har provat den här tidigare. Tyckte inte om den då. Men vi får se hur det är idag. Men luktar jordgubb i alla fall. Det är positivt. Men oftast när man gör jordgubbsläsk eller jordgubbs artificiell del så smakar det artificiellt. Du får inte den riktiga jordgubbssmaken. Nej. Det är svårt att få till den riktigt. Och det är det som det oftast brukar vara det stora problemet. Och det luktar ju redan artificiellt redan när jag stoppar den i näsan. Den smakar bättre än jag minns den. Men... Och det här är mitt smak. Det här är inte äckligt på något sätt. Men det smakar jordgubbsgodisar. Ja. Precis som de jordgubbsgodisar. Alltså det finns ju de här godisarna som ser ut som jordgubbar. Det är de här gelégodisarna som... Mm. Men det smakar förmodligen så här. Samma smakämnen. Men det är inte jordgubb. För så smakar det inte en jordgubbe. Nej. Det påminner om det. Men... Nej. Jag håller inte med om att... Det här är inte smaken av en svensk jordgubbe. Kan kanske vara smaken av en amerikansk jordgubbe eller någonting sånt. Ja. Där vet vi att skillnaden går ju väldigt mycket kraftigt så här, på amerikanska blåbär och svenska blåbär. Skillnaden är att jordgubben inte är en naturlig grej. Nej. Det är ju faktiskt någonting som är skapat. Så är det ju. Och då kan man ju skapa lite intressant grej är ju att det fanns en munk som korsade de största växterna i smultron med varandra till att odla fram just jordgubbar. Ja. Så att jordgubbar kommer egentligen, det finns ingen alltså vilda jordgubbar så. Ja, jordgubbar är egentligen bara stora smultron. Ja. Och där tycker jag att till och med smultron är godare än jordgubbar. Det roliga på franska så heter det smultron jordgubbar från skogen. Så de har valt att döpa dem i omvänd ordning. För att de är från Frankrike. Ja. Jag försöker det. Jag försöker. Men nog snack om jordgubbar. Vi låter Hagge sitta och smutta på den där. Luktar och smakar jordgubb, men konstgjort. Vi hörs nästa vecka så får han smutta vidare. Ha det gött! Ha det!